Ja. Tjena, välkommen till Manges blogg. Ja, håller på att berätta lite om mig själv i tonåren. Och ja, det kommer nog en del två på det. Alltså märkte var inte mina fulla bruk där eller på den videon. Och hade missat en del och grejer, men det blir inte så där jätteviktigt, eller jag vet inte. Det var lite blaha blaha. Men jag berättade om lite spikrakt. Men var lite hippidi-hoppidi mellan åren. Men jag tänkte inte bra i armen än. Tänkte berätta en annan sak. Imorgon så kommer fan inte ihåg riktigt vad det var. Ska till en hälsocentral med sköterskan från boendet och prata om mina mediciner. Jag känner att jag vill ha något starkare eller andra slags mediciner, för jag har för att kontrollera, fan heter det, ja, jag ser inte att jag ska bli förbannad så ofta, eller ja, jag ska dämpa liksom så att jag inte går upp i varv så mycket. Hello, säger Märta Goops. Jag håller på att baka bullar till min man och till mig. Yeah. 50 bullar. Härligt. Sitter kökt gött i kistan. Nej, men det är skitkul, för jag har ingen aning vilken tid det är imorgon. Eller ja, frugan säger att det är på förmiddagen. Jag har ingen aning. Under de personalen vet jag. Brorsan sa att det var typ 9 eller 10. Ja. Men i natt kom jag på en sak i alla fall. Som jag bestämmer helt själv. Eller, för jag tror att vi ska ta upp inte antabus riktigt, men piller som lindrar suget liksom, så att det inte blir så stort. För grejen är, nu börjar jag tycka själv att det går överstyr, att det blir för ofta. Jag tror det nästan blir varannan helg eller något sånt där. Det känns, jag vet inte, det känns för ofta. Och jag vet inte, jag har sagt det till Jennifer att det är liksom, det är roligare att parta tillsammans om man är flera stycken liksom. Inte bara sitta ensam så fort man blir rastlös och supa för att ja, känna sig lugn eller något sånt där liksom. Det, nej, funkar inte. Sist då tänkte jag, eller ja, häromdagen då, tanken i början var ju att vi skulle dela på ett glas vin till maten, eller en flaska vin, och köpa typ 2 öl var sen. Sen så vart det småtjafs, så jag vet inte vad det var riktigt. Så vart jag förbannad, så då köpte jag en jävla massa öl istället. Satt och drack. Eller först tänkte jag spara det till dagen efter. För jag kände, är ingen suger av egentligen att dricka. Jag kan spara det liksom. Men sen så vart det någon tjafs och då vart jag förbannad, så drack jag ändå liksom. Även fast jag var jag var så här trött. Typ 6 på kvällen eller något. Men då 5:30 på kvällen var jag trött, och ändå skulle jag få mig att dricka för att jag varit förbannad liksom. Och då, ja, slutade jag med att jag kom väl hem vid 4 någonting på kvällen, vi vet inte riktigt. Bara för att jag kanske hade räknat fel eller något på ölen. Jag trodde det fattades 2 eller 3 öl, så då ville jag gå ut och leta reda på fler öl. Annars hade det ju direkt.
jag vet, får såna här konstiga idéer när jag känner att nej, det fattas. Men skitsamma. Så imorgon hade jag tänkt ta upp det där med. För jag hade piller förut, jag vet inte fan vad det var. Om det var antabus. Nej, jag tror inte att det var antabus. Jag tror det var något annat. Jag vill i alla fall ha prata med läkaren om något. Grejer som tar bort suget. Om det finns något sånt liksom. För annars, hur trevlig som helst. Och sen just när det kommer sug, då blir jag... Det är ingenting som är roligt. Så jag måste... Det har kommit fram till i alla fall. Det är tyvärr inte att jag vill leva nykter resten av livet. Men att jag ska kunna hålla upp så pass länge liksom, så att det blir, ja, så att man kan ha trevligt ihop liksom. Och ja, så det kom jag till, fram till, och det tycker jag är jävligt moget för att vara mig. Så ser jag hur det går med det liksom. I alla fall en idé jag har tänkt mycket på i natt och idag. För jag märker det, fan. Skulle laga mat idag. Fick tokspel, fick för mig, skulle baka bullar. Så det slutade med att Jennifer fick hjälpa mig. Jag var så jäkla nojig och klättrade upp på väggarna nästan. Jag var så himla paniklagen liksom, mitt i alltihop. Liksom. Rastlös. Jag blir rastlös som en jävla ko. Alltså, de blir väl inte rastlösa, det vet fan, men rastlös som en häst då, kan man säga. Kommer en kött. Nu har det här klippet lite långt. Men hoppas ni har sett mitt tryne, och ja, det kommer väl en tvåa på den där historien som jag inte vet varför jag berättar. Men det var någon som tyckte det var intressant i alla fall, och det är kul det. Så jag uppskattar verkligen att ni skriver någonting. Vad ni tycker om, ja, mina vloggar och sådär liksom. Eftersom jag... Ska vi göra en What's in my mouth challenge någon dag? Jag vet inte vad det är. Man stoppar grejer i varandras mun och så har man... Får man gissa? Ska jag gissa vad det är man stoppar i mun? Åh fy fan, bara inte allt för äckligt. Ja, men det kan vi göra. What's in my mouth challenge. Ja. Så ja. Då vet ni det. Kommer en sån snart. Ha det fint så länge, så ses vi. Tjoho.